Ja, i det här avsnittet av Fiskedrag, då ger vi oss ut på en liten resa längs Dalälven. Och meningen är att vi ska kunna träffa en och annan gädda. Så plötsligt är man på havet och så pang en flundra. Helt otroligt. All in, man! Ett underbart tjock stridsregnbåge. I det här avsnittet av Fiskedrag fiskar vi gädda i Dalälven. Det blir stora och små gäddor. Ja, och tidig morgon. Vi ska ha kaptensmöte här nere vid Dalälven för vi ska vara med i en gäddtävling. Jag får hälsa er välkomna till årets tävling. Det är alltså catch and release som gäller. Som vanligt så är det inga allvarliga regler som gäller. Det enda som gäller det är att ni mäter fisken. Och det är gädda, gös och abborre som gäller på måttena. Det är totalmåttet och sen är det individuella mått på dem. Men det för jag bok på sen bara. Okej, skitfiske på er allihopa nu då. Nu ska det bli spännande att se om alla dessa experter lyckas fånga några riktigt stora gäddor. Jag har ingen strategi förutom att försöka komma iväg så fort som möjligt. En utav mickarna förbereder. Det är en oerhört bra tävling det här. 90% av alla deltagare heter Micke, precis som jag. Så man kan ju misstänka att någon som heter Micke kommer vara oerhört framgångsrik. Då kan vi alltså liksom stråla oss i glansen från de andra mickarna och dela med oss. Det är väldigt bra. Det här fisket är väl inte vi experter på. Hur är vi på att få igång båten? Jag tror vi är bättre på att fiska i alla fall. Och vår guide Kalle ansluter sig till tävlingen. Han är en av Dalälvens riktigt stora söner. Ja, vi blåser upp till de andra där de är och så ligger vi lite och fiser runt omkring där. Nu ringer det igen här. Ja, Micke här. 57 på Team Longstar. Ja, den här tävlingen då, alla gäddhelgonsfiske, det är en catch and release tävling. Och den går ut på att jag bygger den här på förtroende hos alla fiskekompisar här. Och ja, vi gör det som en inventering kan man säga. Man ser ju vad som finns i vattnet och så här. Då har man lite pejl på hur gäddbeståndet kommer att kunna se ut i framtiden också. Och är det så att de vill ta upp någon fisk så det är klart, visst får de göra det, men då ska de anmäla det också. Det är ju lite grann det av catch and release går ut på, att du ska ta upp rätt fisk om du ska ta upp någon. Nu har vi en plan, full fart mot gäddgropen. Men flinka fiskebröder är redan på plats med gädda på kroken. Ingen bjässe, men dock en typisk dalälvsgädda. Jag har fem tappade också. Alltså, på samma bete. Vad är det de gillar då? Ah, det vet inte sjuttingar om vi ska visa. Alltså det är hemligt. Vad är det för färg som gäller då? Jag tror vi ska prova den gula där. Den? Den. Den riktigt skrikiga. Ja. Jag ska byta ut den här. Ja. Alla gäddor vägs och mäts för att sedan varsamt returneras. 57. Och det finns gott om gädda. Alla båtar får fisk. Men vad är våra gäddor? Det var väl roligt att alla andra får fisk. De blir bara större och större. Inte utan viss stolthet. Det verkar gälla båtsilver. Otroligt! Fisk på kroken.
Ja. Liten gädda som hoppade på här. Vi får hoppas att vi också kan få någonting lite större. Hej då. Min sand, en liten gynnare. Kalle på ringen, gädda. Kalle fick ingen. Trevligt, enkelt. Vet man gummifisk här. Så. Hej då, pojken. Här är min specialare, va? En gummifisk här som jag har en liten extra trekrok som jag smyger in så här lite elegant. Den verkade populär. Och så äntligen en godkänd gädda, tryckt i famnen på den lycklige fiskaren. Ja, vad lite skor. Tävlingens största gädda, 10,5 kilo. Ja. Dalälven föder många och stora gäddor. Ja, precis. Äta upp sig. Ja, det var roligt att vara med på den här tävlingen, så att nu sticker vi vidare. Färden går vidare längs älven. Ja, då har vi kommit ner till Hedesunda på vår lilla resa efter Dalälven, och nu ska vi ge oss ut här och se om vi kan hitta några glada gäddor. Vi ska fiska på en djup grop. Jag tror det finns, stora gäddor, om de nappar det vet vi inte. Men vi har bara en kort stund på oss att prova vår holländske guides metoder. Väl framme på plats tas vitfisk och sill fram, och dessa har nyligen tinats upp från frysen. De holländska bombflötena guppar ut. Ja, medan Mind Edge fiskar både sillar, strömmingar och mörtar, ligger ute och far runt med sina flöten, då passar jag på förstås och köra den här ganska tunga över botten som rasslar och hoppar lite för att skapa lite effekt. Gråa, tunga novemberskyar. Bara 4 grader i vattnet. Underbart. Titta. Oh, det är kraft. Det var en 3-4 kilos fisk. 3 kilos vanlig. Nu var han arg. Den holländska gummihoven kom till hand. Det var ju en fiffig hov. En liten trevlig dalälving. En lite tjock sådär sävlig tung vintergädda. Men ändå inte så sävlig så att den inte bet. Nu får den åka hem här innan den blir trött på mig och mitt pillande. Sina mörka gamla vatten igen. Hoppa! Som sagt som var, den var det krut i. Och plötsligt så går bombflötet under ytan. Har du någon kontakt? Det är det andra linjen. Bomber och granater. Flötena trasslar i varandra. Åh! Tjaks! Stackars! Han stack. 1-0 till gäddorna, men vad gör väl det? Det kommer nya dagar. Efter pausen. Gädda både på kroken och tallriken. Tjena.
Tjena! Janne! Det ska bli kul! Välkommen! Härligt! Ja, vår resa längs Dalälven fortsätter. Nu är vi just i Mehedbyn och vi ska ut på Marmafjärden här och se om det finns några ännu större gäddor här. Det verkar lovande. Vår guide Janne är ett verkligt proffs som känner sina vatten. Jag kör med en Ace, en suspending. Så kör du då. Om du har någon, eller även gummibete funkar då. Du menar någon sån här otäck rackare? Råkar och dragga lite. Då provar vi den. Tycker den är så ful så jag är sugen på att prova den. En del underliga saker här. Då provar vi den. Ja, det typiska i Dalälven det är att de oftast ställer de sig i bakvattnen som finns. Där de står och lurar. Allting som inte riktigt funkar eller kommer glidande, de ligger illa till så fort de lämnar strömfåran då är det kört. Jag har sett att det har varit sådana ryska älvar som det är liksom så här grymt mycket öring i och på varje lugnvatten så står det bara jättestora gäddor och väntar på att minsta som det är fel på eller har hänt något med så bara smack tar de dem liksom. Och då kan man kasta bredvid strömmen, då kan man ge sig fasen på att man har en gädda. Det är ofrånkomligt, säg bara pang! Vatten! Oerhört spännande! En rafflande upplevelse! Ja, det man ska tänka på när man fiskar gädda, i alla fall den här tiden, det är att fiska i och i kring betesfisk som är i gropar och även i bakvatten. Och sen att man fiskar rätt långsamt, det är att föredra, så att man inte fiskar förbi fisken. Ja. Guiden imponerar med dagens första, en klassisk gäddslinka. Där. Får han gå tillbaks? Det är verkligen säkert. Jag tänkte att jag ska få en lite större. Imponera på guiden här, men det var inte så bra som jag hade tänkt mig. Själv krokar jag rejält i botten. Skit också. Japp. Samma. Han låg ju. Janne glänser och jag fortsätter att fiska fast. Jag är på väg upp i kraftledningen. Jaha, ja. Jag heter Micke, jag kommer från scoutkåren. Jag har aldrig kastats förut, det var en tråkig historia. Vi bryter här, det var pinsamt. Ja, så här sent in på hösten, eller egentligen när det börjar bli vinter så faller ju temperaturen. Det kanske är någonstans mellan 4-5 grader i vattnet. Så gäddorna går ner på de här djupa kanterna, står här och hänger. Och liksom ligger i bakhåll för betesfisken. Så att man får liksom lura sig ner på ganska djupa vatten, lite mer försiktigt, lite långsammare, lite pilligare. Men de är där och de är hungriga för de ska käka upp sig innan den verkliga vintern faller in. Men en gädda är alltid en gädda, va? Det var en fiskad gädda som jag tycker kanske är det enda som är väsentligt att ha med sig på sin utflykt med gädda. Det är tången, annars blir det så tråkigt. Det blir krångligt. Så, och där klädde den av alldeles utmärkt bra. Vi slapp kroka av den. Det är en mycket fin gädda. Dresserad gädda, perfekt. Vi driver med strömmen i vår jakt på pigga gäddor. Jävlar! Vilken härlig attack! Han kom och klöpp precis. Båt. Ja, inte så. Nu är lite finare.
Det är väl liksom själva hugget som är, det är liksom den elektriska upplevelsen. Det är en bra fight, men hugget är ju urläckert. Mot nästa hotspot. Det lönar sig alltid att pröva olika typer av beten för att se vad som funkar just den här dagen. En glupsk liten slinka hugger. Jag satt tredje. Janne mumlar om personbästa för minifiskar. Dagens största. Nu ska vi pröva att drifta betesfisk. Ja, efter att ha följt kanterna här och jörkat lite så nu kommer ni till en stor djuphåla. Det står mycket betesfisk och här ska vi då än en gång dingla ner lite döda beten som vi ska låta med hjälp av elmotorn då svepa runt det här lite efter kanten och se om det blir något. Vilket spännande här, det såg ut att vara mycket liv på lodet. Här finns den rätta känslan. Jajamän! Jag ska se om det är någon hemma där. Jo då. Det gick fort det här. Det gick jävligt fort. Lite bättre än slinken när du har dragit upp. Sa han. På lånat flöte. Med utpekad plats. Vad snällt det här. Roligt. Ja, vad sa ni nu då grabbar? Knakade i handtaget i alla fall. Det är trevligt. Ha! Det börjar bli tjatigt det här. Det gäller överallt. Men det är en väldigt trevlig storlek det här. Kul. Lufttur upp hit i våra trakter. Kul! Kvällen faller och vi bestämmer oss för att pröva ett sista ställe. Och Janne drar ännu en av sina minigäll. Nästan så att du har nätat den. En gång, två gånger. Och så sätter du stanna. Det verkar vara de små gäddernas dag idag. Det kalla vattnet kanske får de stora att vila. Här har vi en liten gädda som tyvärr fastnade väldigt illa. Och ibland händer ju det. Och då blir det ju faktiskt så att det här blir bara en matgädda. Vi ska se om vi kan göra något roligt med den. Vi tar med den här kassan så tar vi med den till köket. Mot Dala Husby. Gäddan ska anrättas. Ja, då har vi kommit till köket med våran lilla gädda som vi har tagit ut. Och här ska vi träffa Viktor som ska kunna göra något spännande med den här. Får vi hoppas. Till den här gäddan nu ska vi ha en lökbuljong. Vi ska ha lite vinägerkokt lök eller syrad lök. Sen gör jag en kräm kan man säga på kallrökt strömming. Som ser ut så här. Den är saltad och sen är den kallrökt då. Men vi börjar med lökbuljongen. Väldigt rätt fram. Men det är viktigt att den är ordentligt karamelliserad. Ja. Tillsätter vi vatten eller fiskbuljong. Jag brukar köra 50-50 för jag vill inte ha för mycket fisksmak i det här. Men jag tillsätter gärna lite mer vatten vart efter så att det får koka ordentligt länge. Sen silver av den där så man får en klar och fin buljong. Får bryta av det här feta gäddan och även strömmingen som är ganska fet och löken som blir rätt söt. Så ska vi göra en syrad lök.
helt enkelt bara kokar upp rålök med vinäger och silar av det så man får behålla det krispiga också. Täcker med vinäger. Löken kokat upp. Häller av vinägen. Den söta och syrliga löken tillsammans med ägget och strömmingssåsen är nu färdiga. Viktor kör gäddfiléerna i en mixer tillsammans med grädde. Det är ju en kräm ju. Gäddan och grädden hälls därefter i formar som gräddas i ugnen. Och efter en tur i ugnen har vi så en liten gäddbulle. Ett ägg. Okay. Gäddbullen, ägget och strömmingssåsen hamnar på tallriken tillsammans med vår söta och syrade lök. Lite stekt smålök. Ja. Och en syrade lök. Nåte eller våtarm. Vad kallar du din gädda för? Gädda helt enkelt, eller? Ja, gädda. Det är ungefär vad det är. Gädda av smula kärlek. Ja. Kärleksgäddan är därmed ett faktum. Det ska bli väldigt spännande att prova. Vi tar bara en liten, liten bit. Så, det är sådär. Och den var ruskigt god. Jag trodde aldrig jag skulle säga det. Men vet ni vad? Stoppa inte tillbaka alla gäddor, utan med en hem då och då, för de är otroligt goda. Ja, här sätter vi punkt för äventyret Dalälven. Ganska kallt, men spännande fiske.